Sen går vi då till ärende 10 som säger att vi ska välja en ordförande och en vice ordförande av dessa i valberedningen. Får jag be om förslag? Och Samuel Kupardi, Moderaterna. Sedan Christer Forsmark, Socialdemokraterna. Presidie, fullmäktige och åhörare. Vi föreslår Kenneth Max som ordförande i valberedningen för Moderaterna. Varsågod, Christer. Ordförande, vi föreslår Silva Bergstorp som vice ordförande i valberedningen. Ja. Finns det fler förslag? Är det nog med förslag? Svarar jag. Och då frågar jag om vi kan utse Kenneth Max till ordförande i valberedningen och Sirpa Bergenstorff till vice ordförande i valberedningen. Ja. Svarar jag.